Schizofreni är en av de mest felporträtterade diagnoserna som har funnits inom populärkultur, media, filmvärlden och musikvärlden. Så låt oss prata om vad det egentligen är. Schizofreni är en av de vanligaste psykossjukdomarna. Och ifall du vill veta mer om psykoser så har jag gjort en video om det. Men väldigt förenklat så är det när en person upplever psykoser under en längre tidsperiod. Någonting som är återkommande. Någonting som kanske till och med har funnits sedan barndomen. Eller från tonåren eller vuxen ålder. Men den slutar inte att komma. Det som psykos gör är att få en människa att förändra verklighetsuppfattning. Då sinnena upplever saker som inte finns där. Så om det handlar om syn så ser man saker som inte finns där. Om det handlar om lukt så känner man lukter som inte är där. Och när det kommer till den taktila känslan så kan det vara saker som upplevs var på ens kropp eller inuti ens kropp som inte finns där. När det talas om schizofreni så pratar man om positiva och negativa symptom. De positiva symptomen kallas också för psykotiska symptom. Inom dessa positiva symptom har vi hallucinationer som är att uppleva saker som inte finns där. Här ingår också vanföreställningar som är idéer och tankar som man får till sig som inte stämmer överens med verkligheten. Exempelvis att en person har fått något form av kall från en högre identitet om att utföra något heligt uppdrag. Eller att kunna tala med döda. Eller att en person upplever sig vara avlyssnad. Den sista biten som ingår här är tankestörningar. Då får en individ svårt att kunna formulera tankar, avsluta sina meningar, byta ofta spår under sina samtal och kanske har svårt att tänka klart saker. Anledningen till att det heter positiva symptom är inte för att det här är bra saker som händer hos en människa, utan man kategoriserar in det på det här sättet för att de här symptomen är inte så pass farliga och allvarliga som de negativa symptomen. Så, vad är då de negativa symptomen? Några av dessa är svårighet med social kontakt, vilket gör att man isolerar sig. Det kan vara svårt att ta initiativ och engagera sig i saker som man tidigare var engagerad i. Funktioner som tidigare inte var ett problem kanske börjar bli ett problem. Exempelvis att ta hand om sin hygien, äta eller andra praktiska saker. Personer kan vara svårt att ta beslut och välja saker, vilket gör att ingenting händer om man hamnar i någon form av limbo. Känslostörningar, då ens emotioner inte är bra reglerade. Så man kan känna mycket saker eller väldigt lite saker och reagera på väldigt konstiga sätt i olika sammanhang. Kognitiva funktionsnedsättningar, där kroppsspråk, skämt, sarkasm kan vara svårt att uppfatta om man börjar tappa förmågan att kunna plocka upp dessa signaler. Och att det kan vara väldigt svårt med förändringar. Man blir väldigt rigid i sitt förhållningssätt till livet. Och ännu en gång, de positiva symptomen är inte bra. De är bara inte så destruktiva som de negativa kan vara. Hur schizofreni kommer till är lite oklart. Förmodligen är det ännu en gång en kombination av arv och miljö. Men vi vet inte exakt vilka gener det är som påverkar detta. Det finns en idé om att människor med schizofreni är benägna till att begå brottshandlingar och vara våldsamma mot människor. Detta beror nog främst på att det har porträtterats på det här sättet när det kommer till film och media. Vilket inte stämmer. Det är en väldigt, väldigt liten procent, om ens någon procent, som är våldsamma mot människor. Oftast är människor med schizofreni mer rädda för sig själva och självskadebeteende snarare än att de skulle gå ut och göra något mot en annan. För dessa typer av hallucinationer, tankestörningar och vanföreställningar är mer en attack mot dem själva än en attack mot någon annan. Och det finns också olika sätt att kunna behandla det här på. Det finns medicinsk behandling, vårdinsatser, samtalsgrupper och terapi man kan använda för att förebygga psykoser. Dessa olika medel tar inte bort schizofreni utan det bara har god effekt mot hallucinationer, vanföreställningar och tankestörningar. Och ett väldigt bra sätt att försöka förebygga de här sakerna om man har schizofreni eller psykos i allmänhet är att ha en bra reglerad sömnrutin. För att ju sämre man sover, desto mer psykoser kommer komma. Och såklart så finns det människor som har schizofreni som lever ett helt vanligt liv. Det kanske bara är så att de råkar höra röster som inte finns i det rummet. Det kanske är att de ser en person i ett sammanhang som inte är där. Men det är inte farligare än så. Och oftast är de vana vid hallucinationer, ingenting som blir konstigt för dem. Och helt ärligt så vill de oftast inte prata om sina hallucinationer för risken är att ju mer en annan person utifrån bekräftar hallucinationen eller vill se eller blir nyfiken på det, desto större kan de bli. Svårare kan det vara att skilja mellan verklighet och hallucinationen. Och den vanligaste fördomen är att personer med schizofreni har olika personligheter i sig. Det stämmer inte. En person med schizofreni ser och hör och känner och luktar och smakar saker som inte finns där. Men en schizofren person byter inte personligheter, utan upplever bara världen helt annorlunda än vad vi andra gör. Den diagnosen där personer
har olika personligheter i sig, har ett annat namn och det är helt andra kriterier och det är en helt annan historia. Glöm inte att dricka vatten. Det var kort om schizofreni.